Hej, mitt namn är Kenneth och jag jobbar med teknisk support här på Specialteknik. Idag ska vi kolla på en produkt från vår kanadensiska leverantör Epiphone. Vi ska kolla på en Pearl Nano som är en av deras nya enheter. Det här är en stabil, pålitlig, driftsäker och inte minst väldigt portabel liten enhet. Man kan säga att de har gjort en väldigt komplex tjänst förenklad. Den är till för både enklare och mer professionella streams. Och som med alla Epiphones produkter så är den stora fördelen att den kommer bara att fungera. Du kommer inte ha en uppdatering som körs igång i bakgrunden och gör att den startar om. Du har inga onödiga program. Du får det du behöver för det du ska göra och inget onödigt. Slå på den, dedikerat syfte som den hanterar väldigt, väldigt bra. Pearl Nano är en liten enhet med väldigt stora möjligheter. Man kan koppla på externskärmar för att kunna övervaka och konfigurera. Du har möjlighet till att koppla in SDI, HDMI, RCA, XLR inputs. Den har också stöd för de flesta av dagens stora streamingprotokoll som SRT, HLS, MPEG-DASH, RTMP, RTMPS. Den kan ha en output på 1080p. I framtiden kommer en 4K streaming och inspelningsmöjlighet att komma som en uppdatering och fler saker håller på att integreras i den. Du kan skapa en egen layout för ett mer professionellt utseende, som till exempel att ha din egen logga på din stream. Den kan drivas över Power Plus eller Leakström, vilket gör det väldigt lätt att kunna ta med den ut till ställen. Den har ett eget inbyggt webbinterface, men den kan också kontrolleras ifrån Epiphone Cloud. Där kör man kontroll, övervakning och du kan ha en operatör på distans, vilket är väldigt bra idag, så att du inte behöver ha någon lokalt. Den integreras väldigt lätt med andra styrsystem, som till exempel Crestron styrsystem. Detta gör att den blir ännu mer användarvänlig. Ett bra användningsområde för det här är om ni till exempel har webbinarier med olika föreläsare. Idag gör man ju inte så att alla kommer lokalt. Så man gör så att man konfigurerar en Pearl Nano. Du skickar ut den till föreläsaren. De kopplar in den. Den är automatiskt kopplad till våran Epiphone Cloud. För det har vi ställt in innan vi skickar ut den. Då kan den personen som sitter med Epiphone Cloud se till att det är samma inställningar och en jämn bra kvalitet på hela streamen. Streamen som kommer från föreläsarna på Nano kan till exempel skickas vidare och plockas upp av en Pearl 2 som levererar slutströmmen i sin tur. Epiphone har också jobbat väldigt mycket med att integrera CMS:er som Panopto och Kaltura. Epiphone håller också på att jobba med en tredje stor integrering där nyheten kommer komma inom kort. Använder man en sån här CMS så kan du till exempel schemalägga din stream. Du kan välja att spela in, lagra eller skicka vidare din stream. Allting gör man från den här CMS:en. Och allt detta har integrerats i enheten för att det ska vara lätt för slutanvändaren. Självklart, om man vill, så kan man också spela in direkt på den lokala SSD-disken som finns på den här. Pearl Nano är en mindre, lite billigare version av de andra enheterna av Epiphones Pearl-serie. Det här är en produkt som har lite mindre funktioner, men den ska absolut inte underskattas. Det är en otroligt kraftig och funktionell produkt. Den passar alla som vill streama. Spelar ingen roll vilken kunskapsnivå, om ni är nybörjare eller professionella. Den passar till skolor, företag, stora som små, där behovet av något enkelt att koppla till sin stream finns. Då använder man en Pearl Nano. Driftsäkert, professionellt och enkelt. Det är ledorden som kommer till alla Epiphones produkter. Och som sagt, det finns alltid väldigt mycket mer att säga om den här produkten. Och om ni är intresserade av att höra mer och veta mer så är det bara att ni hör av er till oss på Specialteknik. Hej då!